trova. Wow. Sì. Alla maniera. Come on. Il va bene, io. Dai! Ha! Sì! Oh! Jag ser ingenting. Vad som sker? Killstreak är min mål. Åh, och är det din? Ja, för fan.
skjuta. Nytt uppkomm. Och såg. Wow. That gave him something to think about. Good work. I got talked to me. I got another one.